jag gjorde. Eller är det du som sitter där? Ja, det Ja, det är måste det vara. Ja. det. Det är jag. Fan, jag startar bara. Och så är jag själv och sen inviterar jag dig. Ja, okej. Okay. Jag gick in i jävla gammalt. Jag trodde det här var en jävla botta som alltså. Kanske... Jaha, nej. Ja, det gick bra då. Ah, Fanta. Okej, ja. Nu kör vi. Se detta. Oj. Eller så... Frågan är fan vi ska göra här nu då. Jag vet, det var jag tror det är nice att gå ner här. Ja. Men gör en sån här melee. Nej fan, då går han iväg. Får han en sån här melee som han får combo. Ja just fan ja, vi måste ju ha ner den. Melee style. Ja precis. Ja, den där jävla. Där har den där också. Ja. Jag kommer hit nu. Jag går in i mörkret här ja. Tar du nu? Eller, jag kan ta honom. Oh, bra, nice. Helvete. Avrättning redo, ska jag ta honom. Nej, kan man inte bära dem här? Ja, där. Ska jag kunna göra. Titta nu. Släng ner den. Helvete, vad? Han kommer nu. Åh, fitta! Jag går inte på något vis. Ja, det är det. Goda färger. Ja, det är det. Han kommer inte se mig här va? Nej. Nej. Nu tar han vid han. Håll in i kan. Jag kan för sig så här nu också. Yo, bitch. Fan, satt du kniven i magen på honom eller? I halsen. I halsen. Nu kastar vi den här. Ägde. Åh. Bäres. Got you back. Vad är det här nu? Får kolla under det. Ja, jag försökte. Det är ju ingen, det är ingen här inne. Det ser jävligt lugnt ut. Nice. Musik. Hur var det man ändrade... Vi kan gå i ett rum då, är det? Ja, det får se. Är någon där inne? Ja, det är det. Där har du en jävel. Han har hjälm med, så skjuter han huvudet så dör han inte. Fan, det är ju gått till musiken. Du bara sparkar in dörren och skjuter huvudet som fan. Det var vackert allvarligt. Gör dem. Runt om mig. Ska vi öppna dörren och dynga ägaren eller? Nej, vi kommer ju... Det är ju dyngedjurit det. Fan, vi kommer ju dö. Fan, gör det. Ska vi öppna dörrarna samtidigt bara? Ja, det gör vi. Ett, två, tre. Ja, vad snyggt det där var! Jävel, vad snyggt det var! Kommer in där bakom den där... Satin där, tror du? Ja, det gör jag. Spindigt. Jävla dick! Jävlar, den här! Ja, får han eller? Ska skjuta han? Nej, han ser den där. Ja, då skiter jag det. Han kommer till mig nu, jag tar han. Han är nere. Är det... Kan jag gömma mig bakom pianot där inne eller? Det var någonting som såg mig på vänstra sidan nästan. Det var ju han här då också. Ja, det kan du göra. Det kan du göra. Ta pianot. Han hörde dig tror jag. Ja. Sen när han kommer nära pikar du fram och sätter en kula. Nej, gör inte det. Nej, det går inte. Ta en mejlig. Han går till min gör han. Nu mejla. Oh, nice. Oh. Jag vet inte, fan var det mysigt rum på något vis? Ja, det var det. Musiken och allting, nu såhär det som... Alltså, det var riktigt god chill feeling typ. Ja. Fitt gubbe, där inne har det med det. Gött att smyga in i det rummet var det? Ja, bara. Som fan. God feeling, ja det var dyng god feeling allting liksom. Ja. Här är det ju. Någonting. Router. Där är det. Hacka. In the showroom, Grim. I'm hacking the router now. Ha. Huh. Målet har klarat. Okej, vi ska ta de andra nu också. En över... Är det fler, okej. Vi har en här, en 39 meter därifrån. Ja, vi ska upp på övervåningen va? Nej, jag tror samma våning den, jag har den. Den har någon över oss va? Ja.
Jag var, det var fan dyngo fil, det var lite såhär. Jag tyckte det var lite creepy med. Ja, det är det. Fan, det, ja, jag gillar fan det här. Typ, det slog gott om det var typ en psykopat här som typ älskar såg i folk och grejer. Oj, en hund. Vad sa du? En hund! Han kommer! Tom! Jävlar vad brutalt! Bra. Ja. There was a dog in the apartment. Was. Jo, jag sa det slog gott om det var i slutet på uppdraget fick man veta att han som ägde det här stället. Ja. Var dynghemsk. Liksom. Ja. Det hade jag ägt som fan. Han sitter uppe och typ sågar folk i... Ja, exakt. Helt jävla sjuk liksom. Vart fan? Okej, vi är uppe... Nu är vi på över. Ja. Där är fan... Där är ivrigt, där är ivrigt, där är. En laser, eller... En lampa och skit här. Snubbe. Nej. Oh, jävlar, in i kanten! Uff. Det här är ivrigt. Ja, det är det. Jag tar den. Ja, akta lampan bara. Ja, han får in den. Jävel, vad värdes vi är. Som fan. Där är det jävel också. Den kamera är med. Kör om den, ja den går med. Han... Går du att göra så här, trycka P på den? Den drar upp också, akta han har sniper. Vet du hur man taggar eller? Nej, Q eller? Ja, för mig är det RB, jag kör med handkontroll. Okej, jag tror det är tre stycken, jag tror bara vi har tre stycken. Ja, där har jag en. Kan du också tagga? Ja. Jävla ivrigt. Nu äger vi ju. Nej, jag tror det är bara som man ser en, inte satt in. Ja, ah, okej, vi har bara tre att döda. Ja, jag tror okej. Ja, vi smyger vidare framåt så tar vi den där skjut vid kameran tycker jag. Inte med Y dock. Eller? Ja, jag vet inte. Vad tror du om den idén? Skjuta kameran. Ja, och sen går vi in där. Ja, men ja. För det är jävligt lugnt där, kommer vi runt allting. Men tänk om de larmar för att kameran går sönder. Det tror jag inte. Vi kör. Nej. Bonus förlorar, fan, vi tappar nå. Jaha! Jag tror du hade rätt, Busk. Ja. Jag har typ lite 100. Yes. Fan, vad ivrigt det där var det. Jag var tvungen. Oj, jag var snyggt! Du, jävligt vad ivrigt. Doppa på mig gjorde du ju. Ja. Gjorde du det med... Fick du välja det typ eller? Jag vet inte, jag gick emot och tryckte på... Q eller space då, så... Hoppade bara upp på det. Ja, snyggt det vart. Ja. Vi klättrar upp här eller? Det är steg här. Det är det. Den här. Vill du ta den eller? Ta den. Ta den. Tillfångata är det. Nu då? Vi har ju... Vi har en kvar va? Ja, vi har B kvar där nere. Det här ska in också. Ja, det fan. Nice. Tyngd hårdhet. Ingen koll på uppdrag alls. Nej. Ja, ner till B då. Ja. Oh. Men jag ger dig till det busk. Åh. Oh. Ska jag ta han eller? Vill du ta han? Ta han du. Ta han vatten där. Ta han vatten. Ska jag slänga in den här? Gör det. Ja, fult det var. Jävligt vad fult den var så. Ja, helt sjukt. Jag slänger ner för i vattnet. Oh, gör det. Fan, är det för lampa? Okej, den bara. Vad fan gör vi? Alltså... B, hur kommer vi dit? Vi får gå in här tror jag, vart fan kommer vi från? Ja, här blir det, ja, just det.
Här är jag. Nu är det folk nere va? Eller? Vi kommer från. Ja, nu är vi jävligt nära. Nu är ju dörren in här vi ska, tror jag. Mm, det måste fan vara. Och sen höger är framme. Eller någonting. Vad fan. Men... Jag var långt med så långt bak kan det inte vara. Nej, det är det inte. Det här är så långt bak är ju. Här börjar vi ju. Jag har vint. Som fan. Det är en nysa rum igen. Vad är det för jävla dörr då? Här inne har vi nå. Double Forza står det här. Då? Den dörren. Jävla här. Va? Den jävla här. Alltså gå in här. Jag vet här, inte. Jävla, det här är ju jävla lite. Vad är det för där rum? Jag vet inte. Han är här han ju. Kommer han? Ja. Ta han. Ser du. Han är smyger tillbaka. Han går tillbaka igen. Vad skev han är. Han rycker. Men... Okej. Stänga. Nu är det. Ta han. Får man inte bli upptäckt nästa gång? Jävlar, är du seriös? Det är fan ivrigt det. Ja. Det är fan ivrigt. Fan, jag tyckte fel knapp, eller jag gick in och skulle trycka på... Nej, är du seriös? Nej, från början också. Så här kan det ju inte vara. Kom, vi kanske inte kom så långt in. Var vi skitdåliga bara, eller? Jag vet inte. Tog allt jävligt långsamt. Var det någon där inne? What's that? Någon här, hör någonting. Nej, vad fan gör jag? Det här så uppdraget sög ju. Ja, det gjorde det. Jag tycker vi skiter i uppdraget, ja. Går det? Ja, det tror jag. Jag kan ju välja ett uppdrag, gå in där och sen invite er igen. Som vi gjorde förra gången. Nu. Ja. Alltså, typ, det är lite jobbigt sätt att göra det på, men det går ju. Ja, men gör det så... Återvänd till lobbyn kan jag ta. Samtidigt med en dricka bara. Ja. Så vi ser vad fan det här är då. De försöker vara för badass. Ja. Oh. Jag tycker fan det är nästan. Det kan fan vara gått uppdrag. Ja, gilla fan öken. Jag tror vi får bli sedda med. Det är bra. Ja. Har lite mer chans att... Survive, alltså, så att säga. Fan, är man nu då? Ja. Är det någon co-op-kamrat tror jag? Samarbetsflyt till. Ja, du, nej, vänta. Samarbetsflyt. Varför står det? Ja, lyft. Samarbetslyft, ja. Okej. Ja, ja. Hallå. Tror du det finns några jävla världens riktigt? Det lär det fan göra. Kanske det fan gör. Släpp till avsatsen. Ja. Uff, det här är fan ivrigt. Åh, är han ivrig då eller? Helvete. Hur... Okej. Okay. Det ser ut som en Assassin's Creed för fan. Det går dyngsmidigt. Fan, du är bäras. Oh. Va? Kom hit, fort. Kom hit. Bäras, jag kommer. Vi knoppar ner på en varsin här kan vi göra. Oh. Är du beredd eller? Kan du? Da. Ner i tack. Nu, kan du? Nej. Rör åt andra hållet. Kan du nu? Nu. Nej, jo där nu kan. 1, 2, 3. Jävla hårdingar vi är. Ja. Fanns det här jävla skulle bli? Åh, nej, det skulle aldrig våga. Fy fan vad rädd jag skulle vara.
fan. Det är lite som har varit Ivry. Det är det, det går ju. Ja. Här är han kom, den här, här är det. Två här. Jag har... Fan. Har du tre? Jag har en här, två, en hade. Ja. Kommer någon över till mig så tar jag honom. Fan, du har ju en T där som inte är taggad. Och... Ja, jag vet, jag kan inte tagga, han kommer till mig nu, gör han. Nej, gör inte alls det. Ska jag ta han nu eller? Nej, du får ta honom snabbt för att göra. Ja. Eller, ja. Vad man, du har, kan du skjuta alla tre därifrån? Nej, jag kan inte skjuta någon. Okej. Det är så mycket grejer i vägen. Jag försöker... Upp fram här. Ja, det här är... Fan, grejer. Alltså... Jag tror jag måste ta den här i ett visst tillfälle. Ja. Då är ingen läge alls där. Jag kan skjuta den här nu. Men då blir de jävligt ivriga. Ja, och det är inte värt det. Vi måste ta fler. Jag är så här nu. Vänta. Jag väntar till nästa gående. Och sen nu tar jag han här. Target down. Nice. Det står en med skölder uppe sen också. Jag var ivrigt. Åh. Det gick. Gott. Nu kommer den här orolig. Tar jag han också då. Kom hit din fula jävel. Jag tänker... Oh, han skiter i det bara, okej. Okay. Vilken jävla vindmänniska. Okej, okay, så här kan jag dock. Jag tog en... Oh. Det är fyra T här. Jag kan ta bägge här nu. Eller det är med sköld där. Vänta, jag kan komma runt honom med skölden kanske. Ja. Eller han kommer till mig nu. Ja, ta honom busk. Ta någon busk. Helvete. Fuck! Don't play safe. Shit's going down, bitch. Spring runt en jävel. Jag fick kalla sköld i huvudet. Ah, jag får blöda dig. Här är den jävel. Åh, jävla brutalt. Hjälp mig. Ja. Come on, up and Adam Briggs. Ja, vi gjorde det var svårt för det. Last hostiles down. I never saw him coming. Normalt är det ett svårt på det här spelet. Ja, fan expert då. Ja, det måste vara realism. Ja, det måste vara dyngt svårt det. Ja, vi får ta en varsin lina antar jag. Ja. Whenever you're ready, Briggs. Ja, jag klarar. Move on. Va. Yeah. Slut fiender för... Fan, det går folk ner. De här avrättar ja, vi. Ja, de här tar vi en maskin.